Vi ska nu idag titta på arean mellan kurvor. Och tidigare så kollade vi på när vi hade areor mellan en funktion och x-axeln. Och idag ska vi titta när vi har mellan två olika funktioner, mellan två kurvor. Och förut när vi hade mellan arean och x-axeln, då hade vi formen att arean, den var då integralen ifrån a till b där vi börjar och slutar att integrera, och då hade vi funktionen f av x. Nu så blir skillnaden den att här har vi en underfunktion g av x och en överfunktion f av x. Och då ska vi alltså ta att arean är f av x minus g av x, för att vi kommer ju få en annan höjd här. Så det som man behöver göra då, det är att hitta vad är överfunktion och vad är underfunktion. Det är en viktig sak när man beräknar de här areorna. Vi ska beräkna arean av det här markerade området då vi har funktionen y är lika med x kvadrat minus 4. Och när vi tittar på den här då så är det så här att under funktionen, okej, det är den här, y är lika med x kvadrat minus 4. Men över funktionen, det kan vi tänka oss, är x-axeln, alltså kurvan y är lika med 0. Men vi måste veta var ska vi börja integrera och var ska vi sluta. Och för att få reda på det, då sätter vi den här funktionen lika med 0 för att få reda på var skär den x-axeln. För här kommer vi börja integrera och här kommer vi sluta. Så då sätter vi den här x kvadrat minus 4 är lika med 0. Då får vi att x kvadrat är 4. Och då drar vi roten ur det. Får vi plus minus 2. Så vi ska börja integrera från 2, minus 2 och sluta på 2. Och vi ska alltså då, sen har vi funktionen. Så att då så får vi börja vid integrerande x minus 2 sluta på 2. Och sen tar vi 0 minus vår funktion då. Så vi måste byta tecken här. Då får vi 0 minus x kvadrat minus 4. Och då får vi istället minus x kvadrat plus 4. Sen tar vi primitiv funktion. Och då har vi x i kvadrat. Den kommer ju bli x upp till 3 genom 3 plus 4x. Och då sätter vi in 2 här först och minus 2. Och nu blir det lite rörigt med tecknen. Det är väldigt lätt att göra fel här. Vi har först minus x upp till 3 genom 3. Då sätter vi in 2. Då får vi 2 upp till 3 genom 3 plus 4 gånger 2. Då har vi satt in 2an. Sen ska vi sätta in minus 2. Och nu har vi minus. Minustecknet kommer ju av integralen när vi beräknar den, när vi sätter in den undre gränsen. Så här har vi ett minustecken, men sen har vi ett minustecken i formen och sen har vi ett minustecken för vi sätter in minus 2. Så att vi kommer då först att få här då minus 8 tredjedelar plus 8, 4 gånger 2 är 8. Här får vi minus minus vilket är plus, men sen har vi minus igen, så då får vi minus 8 tredjedelar. Här satte vi in minus 2, 4 gånger minus 2 det är minus 8 plus. Och vi får plus för vi har minus 8. Minus minus blir plus. Och sen får vi lägga ihop det här. Då har vi minus 8 tredjedelar plus 8. Minus 8 tredjedelar plus 8. Då får vi 8 plus 8 vilket är 16. Minus 16 tredjedelar. Och då gör vi om 16 till tredjedelar. Och det blir ju 48 tredjedelar. Och sen får vi 48 tredjedelar minus 16 tredjedelar, vilket då blir 32 tredjedelars areaenheter. Och det här kan man ju också kolla på GraphCalc. Om vi tittar på vår funktion här. Så, den. Så. Ska vi se då. Och sen kan jag klicka ut först. Jag kan klicka ut först. Find area. Så. Okej, då har jag funktionen. Sen tar jag analysis, find area. Men nu ska jag ha en absolut area, för jag ska ha den positiva arean. Då går jag från minus 2 och sen går jag till 2. Och sen så trycker jag på OK. Då får jag 10,667 och det är 32 tredjedelar. Så, nu ska jag fortsätta då med
en uppgift som heter, ska se här då, den heter 5036. Då ska jag beräkna arean av det område som begränsas av kurvorna y är lika med 1 minus x i kvadrat och y är lika med x i kvadrat minus 7. Och då har jag då funktionen 1 minus x i kvadrat. Då vet ju jag att den kommer skära y-axeln då när x, y är lika med 1. För sätter jag x som 0 då får jag 1 där. Så den kommer att se ut någonting sånt här. Sen har jag min x i kvadrat minus 7. Och jag vet ju att, okej, 0, då kommer jag få värdet minus 7. Så den kommer då att ligga här nere någonstans. Men det jag är ute efter är de här skärningspunkterna. Och det här, det kommer vara min överfunktion. Och det här, det blir underfunktion. Men jag ska ha skärningspunkter. Och då så sätter jag de här lika med varandra. 1 minus x i kvadrat är lika med x kvadrat minus 7. Och sen samlar jag alla x kvadrat på samma sida. Då får jag 2x i kvadrat. Och sen samlar jag alla konstanter här. Då får jag 8. Och då är x i kvadrat 4 och då är x plus minus 2. Så jag ska alltså då integrera ifrån minus 2 till 2. Så jag ska ställa upp den här integralen då. Och då får jag integralen ifrån minus 2 till 2. Och sen min överfunktion var 1 minus x i kvadrat. Och min underfunktion var x kvadrat minus 7 dx. Och då förenklar jag först det här uttrycket så att då kommer jag att få minus 2 till 2 och sen får jag 1 minus, jag har minus x kvadrat, 2x i kvadrat. Så. Och sen så har jag, där får jag minus, det blir plus 7. Sen har jag 1 så det blir plus 8 dx. Nej, nu skriver jag fel här. Plus 7 här och 1. Då blir det 8. Då stryker jag den här ettan. Så att då så kommer jag att få minus 2x upp till 3 genom 3 plus 8x. Och jag ska gå ifrån minus 2 till 2. Då sätter jag först in 2. Då får jag minus 2 gånger 2 upphöjt till 3 genom 3. Plus 8 gånger 2. Minus. Och sen har jag minus 2 gånger minus 2 upphöjt till 3. Delat på 3 plus 8 gånger minus 2. Då kommer jag att få 2 upphöjt till 3. Det är 8. Så jag får minus 16 tredjedelar. Plus 16. Sen får jag minus och här har jag minus igen. Och det uppe till 3 blir det negativt. Så att här kommer jag få minus 16 tredjedelar. Och sen får jag minus 16 men jag har plus där så jag får plus 16. Då får jag 32 minus. Och sen har jag 32 tredjedelar. Och då måste jag göra om den här då. 32 till en tredjedel, för nu har jag 32 genom 1. Då kommer jag få 32 gånger 3 delat på 3. Så förlänger jag den med 3. Och då kommer jag att få 96 här då, tredjedelar, minus 32 tredjedelar. Så slutligen här så kommer jag att få 64 tredjedelars areaenheter. Så tänkte jag ta en sista uppgift då. Här ska man då beräkna arean av det här markerade området. Och då så är det så här att vi har då våran
så det blir lite rakare. Det blir nu så det blir väldigt snabbt förut. Då ska vi alltså ta våran överfunktion. Det är ju sinus x. Den ligger över det här området, överst. Så det här är över. Våran underfunktion, det är ju den här. Cos. Och då tittar vi, okej, arean. Vad börjar vi att integrera? Jo, vi ser ju att vi börjar på pi halva. Här. Och vi slutar på pi. Nej, förlåt. Nu säger jag helt fel. Vi slutar på 5 pi fjärdedelar. Den här finns ju också i boken och det ser man lite tydligare. Vi slutar här då, där. Och här har vi 5 pi fjärdedelar. 5 pi fjärdedelar. Det är alltså våra gränser. Nej, nu skriver jag fel. Här, förlåt. Här var det var pi fjärdedelar vi började på. Här, nu ska vi se. Här var pi fjärdedelar. Där börjar vi. Och vi slutar på 5 pi fjärdedelar. Min figur var lite otydlig. Så pi fjärdedelar till 5 pi fjärdedelar. Sinus x minus cosinus x dx. Alltså överfunktion minus underfunktion. Sen tar vi primitiv funktion. Sinus har primitiv funktion minus cos. Och cos har sin. Minus sinus x. Och nu blir det också en sån här uppgift där det blir mycket att hålla reda på tecknen. Så att man får verkligen hålla tungan rätt i mun här. Då ska vi se. Minus cos pi 5 pi fjärdedelar. Minus sinus 5 pi fjärdedelar. Minus, och då har vi ju en parentes där för det är minus allting. Minus cos pi fjärdedelar. Minus sinus pi fjärdedelar. Okej, nu ska vi se. Och nu kan vi använda formelsamlingen. 5 pi fjärdedelar. Ska vi se här om jag kommer dit. 5 pi fjärdedelar finns inte. Men vi kan titta enhetscirkeln vad som händer. Både cos och sin pi fjärdedelar är 1 genom roten ur 2. Så det kan man skriva in här. I. Ska vi se. Skiftar jag till dokumentkameran. Så. Det här. Minus cosinus 5 pi fjärdedelar. Minus sinus 5 pi fjärdedelar. Det ska vi ta reda på här. Men vi visste det att båda de här är 1 genom roten ur 2. Både sin och cos pi fjärdedelar. Så, nu tittar vi bara på enhetscirkeln. Så. Och då så har vi alltså, här har vi pi. Här är pi. Och då ska vi gå hit. 5 pi fjärdedelar. Då är både cos och sin negativa. Så, vi kommer alltså få minus och sen har vi minus 1 genom roten ur 2 minus 1 genom roten det är också negativt minus 1 genom roten ur 2. Nu ska vi se här då. Då kommer vi att få, här får vi alltså 2 stycken roten ur 2 och här får vi också 2 stycken roten ur 2 plus 2 stycken roten ur 2. Alltså får vi 4 roten ur 2. Och vill man inte ha roten ur i nämnaren, då kan man multiplicera båda led med roten ur 2. Och då kommer vi att få 4 roten ur 2. Och roten ur 2 gånger roten ur 2, det är 2. Och 4 går att förkorta mot 2an och då får vi 2 roten ur 2 a-enheter. Så, det var allt för den här gången. Nästa gång ska vi börja med någonting som kallas för... Nej, vi ska fortsätta att kolla på skillnaden på integralberäkning och areaberäkning.